Första kvällen, pojkar. Finns ingen viktigare. Sätt hela sommaren. Amen på det. Välkomna till Gröna Lund, Stockholms enda nöjesfält. Shut to the heart, you're to blame. You can love my name. Vad fan är det som händer? Det finns inte en endaste del av mig som skulle lita på dig. Mm. Det är smart det. Jag vill tillhöra dig under vilka villkor som helst. Ninni Nilsson, vinka om du hör mig så flyger jag upp till ditt fönster. Jag sjunker henne till botten med familj. Jag skakar hand med en tattare. Och vi ser hur bräcklig du är, Katarina Nilsson. Tattarna betalar. När tattarna ska, annars kommer tattarna dö.